31 sekunder. Vi är på gång, lopp 4, V4:ans fjärde avdelning, lunchdag med Sandra, CR Concrete Recycling, Monti Eliten 2022. 10 ekipage bakom bilens vingar, distansen 1640 meter, 100 meter kvar till start. Startbilen, den släpper iväg fältet 5, Florida Spår öppnar mycket snabbt utan problem till ledningen där bakom 3 slide, so easy. Galoppen byter till banan för 9, Van Kronos. Det är 5, Florida Spår som har några längder till 3 slide, so easy, utvändig i 8, Diamant Dylar uppe som fjärde, 10, Gustafsson. Längd ner på innan ett Electrical Storm, par längder ut. Kvalificerad nummer 9, Van Kronos, diskat 9. 5, Florida sparar upp till de första 5, 500 km-tiden 07,7. Tittar vi en bit ner där, återfinner vi 4, Morpai Degato och sedan Vaprio, Linus Boy längst bak i Boston 3. Vi är ute på slutrundan, Monteliten med 900 meter till mål. Fortsatte några längder till godo för ledande 5, Florida Spår, andra 3, slide, so easy. Tredje 8, Diamant Dylar, uppe som fjärde 10, Gustafsson. Ut på långsidan om en stund upp till 1000 meters passeringen, kilometertiden 09,1. Frisk tempo där framme ledningen, ledande 5, Florida Spår med allvarvet till mål in i svängen, på längder till utvändige 10, Gustafsson. Jobbar där som tredje gör, 3 slide, so easy. 5, Florida Spår, Mohenda är strax i närkant, 10, Gustafsson. Dock en bit fram till ledande 5, Florida Spår, som har dryga längden här vid upploppets början. 5, Florida Spår. För 10, Gustafsson, hundringen till mål. Där ser klappat och klart ut. För 5, Florida Spår. Diskvalificerad nummer 1, Electrical Storm, Jennifer Persson, samt 4.